AI-optimismen är tillbaka. Rusta minskar resultatet. Svensk inflation justeras ner inför den amerikanska siffran i eftermiddag och räntebeskedet nästa vecka. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 11 september. Du tittar på Börsfrukost med mig och Martin Blomgren. Starka signaler från techsektorn igår. Är det för tidigt att säga att AI-optimismen är tillbaka? Eller? Det är kanske inte för tidigt att säga att den är tillbaka, men den kan ju försvinna lika snabbt har vi sett tidigare. Men just nu är det lite positivt igen och de här jätteordnarna som Oracle får, Klarnas notering. Så just nu är det medvind. Medvind och rekordstängning på Wall Street igår. Alltså Oracle rusade på 5-årigt avtal med OpenAI värt $300 miljarder och aktien var upp 36%. Det här sätter även fart på Softbank i Asien, Japan och den aktien rusar 10% på Tokyobörsen som också går mot nya rekord. Klarna gick också starkt på sin första dag och vi inväntar väl ännu en notering i Sverige. Ja, vi har då Nordea Bank som berättade här i morse att de är på väg i tredje kvartalet, vilket innebär september, så det är inte så många veckor kvar på det. Sen väntar vi in Verisure, stora säkerhetsbolaget som också har antytt att de är på gång. Så att noteringsfönstret är öppet och när man pratar om de här techbolagen som du nämnde tidigare så är det också intressant att man ser hur det nu skvätter över i positiv bemärkelse på en del underleverantörer på den nordiska marknaden som Munters som levererar kylprodukter till datacenter och vi har Wärtsilä i Finland. Lite mer oväntat kanske, de gör ju ganska mycket till fartyg men även kraftverk då, som man kan använda för att, i datacenter. Så att hela ekosystemet lyfter på den här Oracle-ordern som de kom med igår. Ja, spännande och vi ser om det håller i sig även idag vid öppningen. Men ska vi gå vidare till rapport från Rusta? Man rapporterar en omsättning på 3,4%, 6% rensat för valuta och resultatet minskade med 25% till drygt 170 miljoner. Vad blir slutsatsen av det? Nej, men slutsatsen är att de växer ganska bra. De växer ju även i like-for-like-butiker, vilket är viktigt för butikskedjor som expanderar. Sen är det Sverige och Norge ser ganska bra ut, men det är Finland som verkar vara det område som är tuffast just nu. Tuff makro och vi ser till exempel Tokmanni, ett annat lågprisbolag vinstvarnat tidigare i sommar. Så att det kan inte helt som en blixt från klar himmel, men ändå, det här kommer ju kanske trycka ner aktien lite idag då, för att de fick ju lite medvind av Clas Ohlsons rapport igår på börsen. Men du nämnde en tuffare utveckling i Finland. Då ska vi titta på hur det har sett ut där vad gäller omsättning och fördelning i den på en graf som vi har där. Ja, precis. Men man ser att Sverige och Norge är ju väldigt tongivande i Rusta och sen har de då det som heter Other som väl är framförallt Finland och Tyskland som ändå är drygt en femtedel, så det är tillräckligt stort för att slå igenom om det går trögt där och det gör det just nu och de nämner också, vd nämner att det är samma trend in i augusti här då, att Sverige och Norge är ganska bra försäljningsmässigt men det är tuffare i Finland. Så att det blir viktigt att de får ordning på det om helheten ska lyfta. Sen jag ska säga att det är ett bolag som har väldigt expansiv, jämfört med Clas Ohlson, väldigt expansiv butiksöppningsplan eller varuhusöppningsplan. Så att det finns ju ett tillväxtcase här då, men det bygger ju på att även Finland levererar tror jag om de ska få upp värderingar för att de är precis som Clas Ohlson ganska högt värderade nu. Kan nämna att vi också fått svensk inflation härifrån Sverige. Definitiva siffror då från SCB och KPIF revideras ner lite. 3,2% från preliminära 3,3%. Också lite dystra arbetslöshetssiffror som låg på 7% i augusti mot 6,8% förra året. Martin? Ja, om man tänker då räntesänkningar, så nästa riksbanksmöte så är det väl lite delat läge bland analytikerna om de kommer att göra en sänkning redan då eller inte och de som är på teamsänkning fick väl lite vatten på sin kvarn här då, även om det är väldigt små avvikelser jämfört med det preliminära utfallet. Men tror man på sänkning så blir man väl kanske lite starkt av det här då. Snart dags att kika till börsen och vi kommer väl framför allt att titta till hur Rusta tas emot. Vad tror du? Ja, men jag vet att det ser ut som att det ska gå ner 10% om man tittar i hur orderboken ser ut. Och då ska man komma ihåg att de var upp igår, jag tror de stängde 4,5-5% upp.
Så att den kommer nog ta en smäll idag. Men intressant att se om Clas Ohlson kan hålla i, tycker jag, sin stora uppgång som... De kom med en jättebra rapport, men den var ju ganska högt värderad redan, så att jag tyckte att de kanske fick lite väl bra betalt för den igår, även om det går otroligt bra för bolaget. Ja, spännande. Hexatronic lyfter också 6% ser vi nu, och där har man väl presenterat nya mål. Det har man. Det var sagt på förhand att de ska ha en presentation idag där de skulle då bryta ner målen på de olika affärsområdena och bena ut lite hur det här sparprogrammet som de presenterade tidigare i sommars ska se ut. Så att nyheterna är väl att de då ska man säga, går ner på djupet på varje affärsområde och de benar ut sparprogrammet. Och det är en aktie som har gått otroligt flaxigt. Den följer, jag tror den följer nästan 30% när de varnade inför Q2. Och det var en jättehype för några år sedan som sen blev platt fall och sen så kom de tillbaka igen. Så att här gäller det att hålla i när man åker på den här karusellen. Någonting annat du tänker på, annars är det ganska så försiktig öppning, och jag noterar att Cantargia är upp ganska ordentligt 10% efter att det svenska läkemedelsbolaget Otsuka slutfört ett förvärv av en av deras läkemedelskandidater som innebär en betalning om $33 miljoner. Nej, alltså Rusta 11% ner drygt, så att ganska stor smäll då på att resultatet var lite sämre än väntat. Lite hårt kanske, men de har ju valutan emot sig nu, men kommer precis som Clas Ohlson och många andra detaljhandlare få lite valuta medvind framåt. Så att får de ordning på Finland och de får valutan med sig så ska det tycker jag inte se så farligt ut i den här rapporten. Och det var också jämförelsekvartalet har de också en positiv effekt i, så att den här vinstnedgången är inte fullt så illa som det ser ut i första anblicken på rapporten. Men det är klart, har man hög värdering så tålar det inte bakslag, och det är väl det vi ser nu då. Fortsättning följer, men vi kan väl gå tillbaka till konjunkturen och USA. För vi väntar ju amerikansk inflation därifrån i eftermiddag, och det blir väl nästa viktiga punkt inför räntebeskedet därifrån nästa onsdag. Ja, precis. De är ju en helt annan räntecykel och ligger på mycket högre ränta, så här kan det ju komma flera sänkningar framåt. Så det blir viktigt att hålla koll på all makrostatistik, även om man är börsknutt egentligen då. Så det blir intressant att se. Rejäl revidering i arbetssiffrorna också, som vi fick förra veckan. Rekordstor faktiskt, minus 900 000. Ja, men det är väl det också som blåser åt sänkningshållet då, så det är ditåt det lutar nu, men vi får se. Vi får se, och inflationen håller ni koll på 2:30 i eftermiddag. Dessförinnan även räntebesked från ECB på samma tema lite grann. Helt odramatiskt dock väntas det vara, och ligga kvar på 2,15%. Ja, där blir väl kanske mer intressant att hålla koll på vad de säger om prognoser, och kanske om de nämner lite om situationen i Frankrike som har varit rätt så skakig på finanserna och politiskt. Verkligen, och den presskonferensen sätter igång 2:15. Något som annars alltid kul på att ta koll på, det är ju börsvinnare. Martin, var hittar man dem bäst just nu? Ja, man kan hitta på många ställen, men ett kul ställe att leta på tycker jag är att titta på bolagen som man kan benämna som herrelösa då, alltså bolag som inte har någon ägare som äger minst 10%. Äger man mer än 10% så kan man ju blocka bud och man har lite andra fördelar också. Och just nu är det 30 bolag på den här Stockholmsbörsen som inte har någon ägare med mer än 10%, som då är, vad kan man säga, vidöppna etik kanske, men som är öppna för att det skulle komma in en ny storägare eller att det kommer ett bud. Jag gjorde samma övning för ungefär 3 år sedan. Då var det 34 bolag. Idag är en femtedel av dem har fått bud på sig. Så att det finns en historik här av att det faktiskt händer grejer också bland de här bolagen. Och de 30 bolag som är på listan nu har också gått bättre än börsen i år och senaste året. Så det är ett ganska intressant ställe att leta på, tycker jag. Verkligen. Du kanske inte kan lista alla då, men några? Ja, men några, Byggmax till exempel finns där, Core finns där, Nibe finns där, även om man i Nibes fall då ska vara tydlig med att det finns ägare som tillsammans äger mer än 10%. Sjöling döttrarna äger tillsammans mer än 10%, så de kanske inte ska hamna på den här listan, även om de formellt sett är där. Men vi har även Synsam, Inwido, Hexatronic som vi nämnde tidigare där, som kommer med nya mål idag. Dometic med flera, men det är bara att gå in på sajten så hittar ni hela listan. Och då är det klockan 9:05. Vi ska tacka för oss och puffa för Börslunch som idag gästas av Jesper Fjärstedt och Anders Lundgren 11:45.